Alltså jag har ju fantiserat om varför cirkulera runt Örebro slott ett varv. Bara för att få, ja, för att få göra en fin film och få en personlig kick. Men jag vet inte om jag har råd med böterna. Så att... Berätta, hur kommer man egentligen på idén att bygga en egen sittdrönare? Ja, men när man ser de här radstyrda drönarna och ser hur bra de fungerar, då undrar man ju, går det här att skala upp? Och jag har också, som så många andra, drömt om flyg som när jag var barn och så. Och inte minst under många år på folkhögskola, ute på åkrar och ängar, gått långa promenader ofta och bara drömt om att få sväva ut över böljande svenska landskap. Och nu har jag bara hamnat i den situationen, så jag har möjligheten att få göra det. Jag har prövat och det har visat sig funka ganska bra. Leksaksdrönaren uppskalad, och det är uppenbart att det är roligt för en pilot i mitten här. Så det är 76 elmotorer med 76 propellrar och hälften av dem snurrar höger, hälften vänster. På det sättet kan man styra den. Och det man ser här under det gröna, det är batteripaketen, och helt centralt där mitt i så sitter själva flygdatorn som känner av vartåt det lutar och kompenserar för det. Och uppe i knähöjd här så har man själva joysticks som man styr med. Så det är ett gas, och sen så kan man svänga höger, vänster och framåt och bakåt, och gira också som en vanlig, som en bil när man svänger. Och allting är tänkt att vara, det måste vara så lätt som möjligt allting, så att det är gjort av aluminium och frigolit och lite kolfiber i propeller och sånt där. Så att det är, väger väl, tror det är 80 kilo eller sånt där, 90 kilo själva konstruktionen, och sen så piloten tillkommer ju sen. Få se dig inne i stan, kör man den här. Alltså jag har ju fantiserat om att få cirkulera runt Örebro slott ett varv. Bara för att få göra en fin film och få en personlig kick. Men jag vet inte om jag har råd med böterna, så att jag tror att jag försöker hålla mig därifrån. Men hör en surr där någon sommarnatt eller tidig sommarmorgon, då vet ni att det är jag som är där. Du har ju annars blivit lite av en YouTube-stjärna här. Du la ut klipp för några veckor sedan och det är närmare 400 000 visningar. Det är roligt. Jag på Comtech, mitt jobb där, då har jag en kille som har rötter i Kina. Och han var hemma förra sommaren. Och så kom han tillbaka och sa att jag var första sidans nyhet i Kina. Jag blev så full i skratt. Men det är ju kul, för alla delar är ju köpta nästan från, eller är ju tillverkade i Kina. Så det glädjer mig att de också tycker att det är lite roligt att tekniken de gör och som jag får sätta ihop är intressant och spännande. Men ja, absolut, jag har fått bra med visningar på YouTube, och det är en bra sak, för det kan ge mig lite delfinansiering i den här stora konkursen som jag håller på med. Kändisskap i Kina, och nästa vecka kommer Discovery Channel, har förstått. Ja, precis. Jag har förstått att någon som sagt någonting här. Ja, det är faktiskt så. Jag är den här nästan fördomsbilden av en uppfinnare som vill jobba i fred på nätter så. Men jag tänkte att nu ska jag säga ja lite grann och bjuda in och visa vad jag har gjort. Och sen så får man ta det för vad det är. Det är ju bara en lek, men det är spännande resultat av leken. Och så nu säger jag ja. Så nu kommer Discovery Channel här om en vecka, så får vi se vad som händer. Är det lite av en barndomsdröm eller?
Ja, men det är ju det. Det är ju det. Och att vara i den situationen där man faktiskt har de resurserna att få göra det här lite orimliga, nämligen att bygga en egen flygmaskin, det är ju helt underbart. Och inte minst själva processen framåt, alltså att gå från en rigg man har uppspänd på tomten hemma och testa teknik med tanken om att man en dag ska kunna sitta ute över ett fält 5 meter upp och dricka en kopp kaffe i luften. Att göra den resan, det är det häftiga. Och nu är det jättekul att flyga, men även resan dit och alla de här tillkortakommandena och misslyckandena och krascherna som jag också gjort är också en del av det som man ändå i efterhand kan njuta lite grann av, även om man var lite stressad när de här sakerna hände. Vad tror du annars om drönarbranschen? Kommer vi få se sittdrönare snart framöver in i städer? Jag tror inte det. Dels för att jag har gjort den här ganska stor, och det är för att jag vill ha relativt långsamma luftströmmar under, och det möjliggör att man kan flyga relativt tyst, men den är inte tyst med de mått om man jämför med en bil som passerar, så låter det fortfarande väldigt mycket. Så jag tror inte på det. Men som transport mellan punkter i en storstad eller mellan städer är möjligt om batteritekniken, säger att man fördubblar kapaciteten i batterierna, då är man i mål. Som det är nu med tekniken idag, så går det att bygga en sån här drönare som kan ta en vettig last en halvtimme, möjligtvis 45 minuter, men då har du verkligen byggt en extrem, extrem drönare. Men man kan få en drönare att flyga 90 minuter, men då kan den inte bära någon last, du är bara bäraren sina batterier och sig själv. Du var inne på det nyss. Du jobbar till vardag som teknikpedagog, ja, på Comtech. Ja. Berätta om det. Ja, men det är ju, jag lever i min dröm alltså. Jag får ju hålla på med det jag tycker är allra roligast, både på jobbet och på fritiden. Så på dagarna då, i alla fall 4 dagar i veckan, så inspirerar jag både barn och vuxna, det kan vara pedagoger då, vuxna, och barn som går på våra kurser, inom ämnet teknik. Och det handlar om att leka sig fram till kunskap, bli nyfiken först och få tillskansa kunskapen sen. Precis så jobbar jag. Och det känner jag, det är mitt sätt att lära mig på, det vill jag gärna hjälpa andra med. Och vi slipper sätta betyg, så vi kan vara så fria, vi kan säga ja, pröva. Och det finns inget, man måste bli klart med någonting, utan processen är lika mycket värd som ett eventuellt slutmål. Så det är på dagtid då. Sen så har jag en dag i veckan då för att jobba med mina egna projekt, för jag är tjänstledig 20%. Bara för att må bra varje vecka, så har jag det så. Så det är verkligen värt det.